Lund vore inte mycket utan sitt universitet, där så många berömdheter studerat. Esaias Tegnér, Hasse Alfredsson, Kristina Stenbeck, Manne Sigban. Skål! Väl mött i lärdomsstaden Lund. Alltså Nobelpristagen i fysik 1924, men det visste ni säkert redan. Och det bekväma med Lund är att allt är inom promenadavstånd. Det är svårt att prata om Lund utan att nämna stadens historia. Bakom mig här till exempel är domkyrkan som är väldigt gammal, eller till och med oerhört gammal. Vissa påstår till och med att den är vansinnigt gammal, men det tror jag är en lätt överdrift. Det finns en hel del lustiga figurer här inne, och då tänker jag inte främst på prästerna utan på de fantastiska utsmyckningarna. Och är du osäker på om parkeringen på bilen har gått ut, så kan du bara slå en flukt på det här astronomiska uret från 1425. Vad är vattenhallen egentligen? Vattenhallen är ett experimentarium eller ett science center. Och hit kan man komma för att experimentera och pröva på själv. Man får göra mycket med sina egna händer i kroppen. Det är en fin kupol här bakom, vad är det? Mm. Det är vårt planetarium. Ser man stjärnhimlen så kanske man får resa till Mars och landa på Mars eller något sånt. Det är en världssensation. I Lund får man alltså resa till Mars. Det råder delade meningar om vad som är kultur och inte. Men i Lund är det ingen tvekan, för kulturen, det är det där. För 100 år sedan, när vi svenskar slutade vara bönder och flyttade in till städerna, så var det många som blev hembygdsnostalgiska. De började samla på räfsor och handflätade korgar och gamla plogar och sånt. Och i Lund så drog man det till sin spets och började samla på hus. Här på kulturen kan man gå in och ut genom historien och se hur folk levde förr. Så här gick det till när man smidde sina spikar. Så här såg det ut när de åt. Och så här såg det ut när de gjorde träskor. Och här finns specialutställningar för besökare i alla åldrar. Och ett mysigt café där du kan sitta och skölja ner all den nya kunskapen som du har intagit. Man kan säga att Lund är urtypen av en mysig svensk stad som dessutom har allt på bekvämt avstånd. Och dessutom en fantastisk lördagsloppis och en botanisk trädgård där man gärna vilar bort en eftermiddag i gräset. Så jag får säga så här, Lund, check! Väl mött i lärdomsstaden Lund.